Hej på er. Nu är jag hemma ifrån sjukhuset. Klockan är 10:12. Vad var jag tänkte då? Anton körde in mig i morse. Jag skulle gå på undersökning och kolla så att det inte fanns någonting kvar ifrån missfallet. Och när jag kom dit vart jag jättekänslosam. Jag ville verkligen inte att de skulle säga att nej, det finns ingenting kvar, allting ser bra ut, allting är borta. Det var tufft. Riktigt tufft att höra. Men allting såg bra ut. Det fanns inga rester eller så. Kvar var ingenting konstigt och de tyckte allting så perfekt ut. Men jag kunde inte låta bli att gråta för att ja. Det var då allting typ brast, kändes det som. Och vi pratade om sjukskrivningen. Så jag är sjukskriven den här veckan ut. Och sen börjar jag jobba på 25% nästa vecka. Läkaren tyckte också att jag behövde lite tid. Inte enbart för mina höfter utan för mitt mående. Vilket jag är tacksam över. Så läkaren lyssnade verkligen på mig. De tyckte att vi skulle ta det lugnt. Så jag börjar på 25% och sen trappar jag upp till 50%, sen 75% så 100% tillbaka. Och höfterna gör ju fortfarande ont. Jag fick skjuts till sjukhuset idag. Men jag gick hem. Inte hur framtiden ser ut. Läkarna kopplade inte ihop det här missfallet med Magda. De sa att det var förmodligen ingenting som var relaterat, så det är ingenting som kommer undersökas eller liksom, det är ingenting som de kopplar ihop med ett så tidigt missfall, utan då ska det ske andra grejer eller något. Jag vet inte, jag förstod inte, men det kändes skönt i alla fall att de inte kände att det var sammankopplat. Och vi har ju börjat träna för att träna upp mina höfter så att jag ska få mindre ont. Jag kommer förmodligen alltid få ont så fort jag blir gravid. För jag hoppas verkligen att vi lyckas bli gravida igen och får en levande bebis i framtiden. Men det är nästan en garanti för mig att jag kommer ha ont i höfterna. Jag tyckte så synd om mig själv och var så ledsen och på dåligt humör. Så jag stannade på stan tills klockan blev 10. Tror jag kom in till stan 9:45 ungefär. Så jag stannade till klockan blev 10 och sen gick jag förbi Henke Möller och Gina Tricot för att köpa mig någonting som fick mig må lite bättre. Och hon som jobbar på Henke Möller kanske heter. Ja, när jag shoppar BH, jag gillar inte byglar längre. Och det är väl inte så vanligt när man säger att jag tycker det är oskönt med byglar. För då vill de veta varför. Och då förklarar jag att det var för att jag var gravid förra året som gjorde att jag inte vill ha byglar längre. Jag hade alltid byglar förut, men nu nej. Och då frågade hon om det kunde vara för att jag hade haft fel storlek. Vilket jag inte trodde, för mina revben gillar inte byglar längre. Och så frågade hon om jag var klar med amningen. Och då kände jag så här, men jag måste ju berätta att jag har inte fått amma för att jag har inte fått amma. Och känslorna kom upp igen, så det slutade med att butikspersonalen stod och kramade om mig och tröstade mig.
Helt underbar kvinna, verkligen helt underbar. Hon var så tröstande så det fanns inte. Alltså, det är jag så tacksam. Sen gick jag därifrån med 4 BHR och 4 trosor. och hon... För jag, alltså, jag kände verkligen att jag behöver någonting för mig själv. Och hon tipsade även om att skaffa ett par kostymbyxor. Ett par höga kostymbyxor och en kavaj jag har till. Och kavaj har jag, men jag har inga höga kostymbyxor längre. För att de jag hade innan Magda kom jag inte i. Så de har jag lämnat in till myrorna. Så jag gick, först köpte jag Björna. Sen gick jag förbi Gina Tricot och köpte ett par svarta höga kostymbyxor. De luktar jättegott av Henke Möllers parfym. Jag köpte en vinröd BH med matchande trosor. Jag köpte den här bralett, ja, alltså jag kan inte namnen, för mig är allting BH typ. Jag köpte den här och det var den som hon tyckte att jag skulle, eller en som liknade den som hon tyckte att jag skulle ha under en kavaj. Och det var den här som jag tänkte skulle vara snygg under en kavaj. Och så matchande trosor. Sen köpte jag även den BH. Med matchande trosor. Och sist så köpte jag faktiskt en halterneck BH. Och det har jag inte haft på evigheter. Jag brukar få ont i nacken, men jag tänkte att den här var också kanske fin att ha under en kavaj. Och ett par matchande trosor till den också. Så nu har jag gjort av med nästan 2000 spänn. Det var att ta 3, betala för 2 på alla BHR. Men jag blev sugen på att prova de jag tänkte med kavajen. Jag har aldrig varit bekväm över min mage. Inte ens när den var smal. Så att jag har aldrig riktigt tänkt att jag kan ha kroppade toppar och grejer och höga byxor, för att det är inte, lite obekvämt utseendemässigt alltså. Jag är inte riktigt nöjd med hur det ser ut. Men när hon sa det som förslag när jag provade BH:n, så tänkte jag, jag kan väl prova. Och hon var så övertygande om att det skulle vara så bra, eller det skulle se så bra ut och det skulle vara så fint, så att ja, nu är jag hungrig också. Men jag tänker vi provar det där först och äter lunchen. Sen kommer jag nog inte göra så mycket mer, för att mina höfter vart inte glada på mig att jag shoppade på vägen hem. Och sen gick en promenad, alltså det tar ju typ 20 minuter från stan in hit. Men jag ska prova dem, så ska jag äta lunch. Vet inte hur mycket jag kommer vlogga idag, men jag tänker jag vloggar lite imorgon också. Eftersom att jag är extremt trött nu och har ont. Alltså, jag vet inte. Jag måste ju erkänna att jag känner mig lite naken. För hon sa att kavajen skulle vara öppen. Och om jag stänger den. Ah.
om det går med en hand. Nej. Så ser det ut om jag stänger den. Jag vet inte om det visar för mycket. Men så ser i alla fall byxorna ut på. De är från Gina Tricot. Så det är i alla fall första braletten. Eller vad det heter. Det är bygellös, BH och ovaderad typ. Den har väl någon sån här litet inlägg, men ingen push-up och ingen bygel. Den här kändes ju lite bättre. För den ser ju lite mer ut som en topp. Det är inte bara en BH så att säga. Så den här var jag lite mer bekväm i, måste jag erkänna. Och sen om jag knäpper den så ser den ju ut, alltså det skulle ju kunna vara ett spetsigt linne liksom. Bortsett från att nacken får ta lite stryk. Men där är också en sån här bralett utan bygel eller push-up. God morgon. Jag hoppas det är tisdag. Det är tisdag. Idag. Jag har pratat med Försäkringskassan idag. En jättetrevlig man. Ung man. Skittrevlig. Alltså så här. Trevlig på det sättet att jag började ställa frågor. Hypotetiska frågor. Alltså vad händer... Vad händer om jag blir gravid nu igen och foglossningen fortsätter? Och sådana saker. Och vad händer om jag vill söka till gravid vecka för vecka med Libro och är sjukskriven? Sådana saker. Väldigt intressanta svar. Vet inte hur framtiden ser ut, om det kommer... Alltså jag tror ju inte på att vi kommer bli gravida så fort. Utan jag tror det får bli när det blir. Men jag var nyfiken. Och jag ville liksom... Ja, men... Veta vad det som gäller. Men jag tyckte det var så att vi pratade i över en timme och diskuterade fram och tillbaka och lite så här. Det var ganska... Ganska längst jag har pratat med någon under den här dagen. Time stops when I'm falling for you. The world stops spinning. My head is spinning too. Time stops when I'm falling for you. God morgon, torsdag. Jag fick en idé nu på morgonen till vårt hemliga projekt vi håller på med.
som jag hoppas blir av. Och som jag i så fall kommer dela med mig av under nästa år eller slutet på det här året. Vi får se lite hur det blir. Men jag tänkte att jag skulle sitta och pyssla med det här lite, för det kräver lite ritning just nu. Mer än så tänker jag inte säga. Men vi hörs senare. Just nu är klockan snart 8:30. Anton åkte till jobbet och ska vara borta hela dagen idag. Så jag tänkte att jag skulle plocka ordning tvätten och städa ordning lite och kanske fixa någon schysst middag till ikväll. Men vi hörs mer om en stund. För ni får inte se vad jag gör just nu. Nu har jag suttit och planerat och ritat och tänkt. Och klockan är 1. Tänkte inte att jag skulle hålla på så länge. Jag har just nu Olaplex i håret. Det är därför jag fortfarande har morgonrock på mig. För jag tänker att jag ska ha Olaplex och sen en hårinpackning. Och sen ska jag klä på mig. Men det börjar bli dags för lunch. Så jag tänkte röja upp i köket och fixa något att äta. Jag tror det blir vegetariskt idag. Tiden rann verkligen iväg. Jag fastnade i soffan på lunchen och ja. Nu börjar klockan närma sig 5. Anton skulle komma hem vid 5, så jag tänker att jag ska börja med maten. Jag ska göra ugnsbakade grönsaker till köttet som han gjorde för några dagar sedan. För jag har 2 matlådor kvar av det köttet, så att jag tänker att det är bäst att äta upp det innan vi får kasta sånt istället för att göra nytt. Och då tänkte jag att jag skulle göra rödbetor och morötter till. Jag föredrar egentligen enbart gulbetor och polkabetor.
Jag tycker rödbetor färgar av sig sådant och de smakar för mycket jord. Men det fanns bara en påse med blandat sist jag var i affären med Anton. Sist vi var i affären. Så jag tänkte att det var väl lika bra att äta upp det. Jag gick ner och slängde soporna och kollade brevlådan. Och jag har fått en body som jag beställt från Nelly. Apropå någonting annat mitt i matlagningen. Gud, vad svårt det var att komma in. Tyckte inte den var speciellt lik bilden. Kanske. Så där ser den ut på hemsidan. Så här ser den ut här. Så att de omlottgrejerna hänger ju jättelångt ner. Jag får prova att ta på mig den, får vi se. Ja, den satt bättre på än vad jag trodde den skulle göra. Men lite konstig är den ju. Eller? Fast den var skön. Men den kostar inte ens 200 spänn. Så att jag kollar på mig själv i viewfinden eller vad det heter. Eller? Vad tycker ni? Får den godkänt för under 200 spänn. Jag tycker den är lite skev. Men den kan ju kanske inte gå ut och äta med så, men kan ha hemma i alla fall. Jag ska kolla på mig själv i spegeln också så att jag ser hur den ser ut annat än i kameran. Det är lugnt. Ja, vad bra att det är lugnt. Hej, lördag! Och så här ser man ut när man födde barn för snart ett år sedan. Vi har precis kommit hem från ett PT-pass och Anton har gjort en omelett. Ashungrig är jag. Ja. Skönt att träna med PT så att man tränar rätt när man har de problemen som jag har med höfter och så. Jag är helt slut. Mina armar. Det är jobbigare att träna med en PT än att träna själv. För nu är du tränar själv, eller i alla fall jag, när jag tränar själv kan ju fuska lite. Men när man tränar med PT, då vill man ju vara... Ja, snart. När man tränar med PT, då vill man ju liksom inte vara dålig. Jag kommer snart, jag ska bara hämta vatten åt Anton. Han har bränt sönder sin hand. Nu ska jag äta lunch, sen ska jag ta en snabb dusch och åka iväg med pappas flickvän och köpa en ros till Magdas grav. För jag såg att de hade fått in den rosen jag vill ha. Och jag har bokat den. Så det finns en till mig. Jag har försökt få tag på den. Coco Loco heter den.
Och den har varit så populär i år. Så att den har tagit slut jättefort. Äntligen har vi den rosen som ska planteras vid Magdas gravsten. Nu är jag tillbaka efter att ha åkt och ätit lunch med Lotta och köpt en ros på Lövsta slott. Jag tog inte med er dit. Mest för att jag ville vara... Ja. Jag vloggar inget där. Mest för att... Jag vet inte. Jag har aldrig vloggat när Lotta har varit med. Så att... ja. Men... jag är svintrött just nu. Ska... Och jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen så att jag kan ladda in filerna i datorn och börja redigera och få upp den ikväll. Ja. Fortfarande svintrött till och från efter missfallet. Men jag börjar känna att energin börjar återvända lite i alla fall. Så det blir att ta ett glas vitt vin och sätta mig och redigera nu. Vi var inte borta så länge. Vi var bara borta 3 timmar tror jag. Men sen har jag legat och kollat på serier och tagit det lugnt. Downtown Abbey. Ja, Downtown Abbey kollar jag på just nu och jag tycker den är jättebra. Så jag har blivit lite fast i den serien. Men vi syns mer nästa lördag. Hej då!